it's not your fault and you don't deserve all the bad and the hurt. Ooh, I know you tried so hard. Ooh, I know you've done your part. It's not fair. Jag har fått se nu har varit en helt typisk morgon. Det är tisdag, en helt vanlig vardag. Alla rutiner, vardag, jobb, allt sånt är igång igen. Så att jag liksom vaknade, gick ut med Frankie, gjorde min smoothie, drack kaffe. Gick ut med Frankie igen. Nej, men jag borstade henne, vi gick ut på en lite längre promenad. Nu har jag duschat, sminkat mig. Ja, och nu är klockan 11. Och vi är redo att verkligen starta dagen på riktigt. Idag så tänkte jag faktiskt lämna lägenheten. Jag har varit hemma väldigt, väldigt mycket på senaste. Så att jag måste liksom komma ut för att få lite ny luft typ. Så att vi ska faktiskt möta upp Filippa klockan 1. Och vi tänkte sätta oss på en uteservering. För att i morse som ni såg så alltså var det typ snökaos. Men nu... Har solen tittat fram? Alltså ser ni hur mysigt? Och innan jag och Frankie beger oss ut i solen så tänkte jag väldigt, väldigt passande nog inleda den här vloggen med att presentera mitt samarbete med Shimmy Eyewear. Och jag antar att de flesta redan vet om vilka Shimmy är, men det är ett svenskt varumärke som säljer både solglasögon och skidglasögon, vilket är väldigt passande nu när skidsäsongen är i full gång. Det är nämligen så här att jag har fått välja ut mina favoritglajer från Shimmy's Core Collection, som är deras kollektion som har funnits med dem sedan dag 1. Det är liksom den kollektionen som alltid har funnits. Men nu utgår hela den kollektionen. Så de ska göra om. När de här grejerna är slut så är de slut. De kommer inte tillbaka. Så att nu har de en rea på deras hemsida upp till 60% rabatt på nästan allt. Vilket är deras bästa erbjudande någonsin. De har aldrig haft en sån här stor rea. Och som grädden på moset kan jag säga att min kod Maja ger er 15% ytterligare rabatt på rean. Och den här koden är giltig till den sista januari, alltså 31 dagar. När lagret är slut så är det slut, så att ni måste vara snabba. När man beställer glasögon från Shimmy så kommer de i ett sånt här fodral. Och när man öppnar, oj, så står det: always keep your Shimmy safe, just in case. Case, alltså. Man bara, alla fattar det. Ja, här har vi de första solglasögonen, vilket är en av deras bäst säljande glajor. Det är deras 008 Berry. Så, så snygga. Alltså, jag älskar ju när de är lite sådär, som ni ser. Plus att de är lite större. Jag trivs väldigt, väldigt bra i just såna här glasögon. Just de här glasögonen fungerar verkligen till allt. Allt, allt, allt. Så att de här tycker jag att alla bör ha i sin garderob. Och som vanligt så länkar jag alla glasögon ner i beskrivningen. Så om ni är sugna på att klicka hem några som jag visar upp här idag, så är det bara att spana in där nere. Näst på tur så har vi deras 005 i Berry. Som ser ut så här. Och lik den förra modellen så är den här också väldigt basic. Fungerar till absolut allt. Och den här modellen skulle jag kunna tänka mig att Robert även skulle gilla. Det är faktiskt ett tips nu när Alla Hjärtans Dag börjar närma sig. Att faktiskt kanske köpa ett par solglasögon till sin partner. Det hade jag uppskattat jättemycket nu när vi går mot lite ljusare och förhoppningsvis soligare tider. Men så här ser alltså deras 005 Berry ut. Väldigt snygga. Och det är lite roligt, innanför glasögon så står det: let's get shady. De är roliga de där på Shimmy. Här har vi Shimmys 006 i färgen Acai. Som passar väldigt bra till min blåa outfit. Jag har ju både blå topp och blåa byxor. Så vad passar inte bättre än ett par blåa glasögon. Och här ser ni också att Shimmy har lite så här speglat glas, ser ni? I deras Core Collection så har man ju kunnat välja både en modell, till exempel den här som är lite mer spetsig form. Och om man vill liksom ha genomskinligt glas som de andra var, eller om man vill ha sån här speglat glas. Tycker jag ger en väldigt cool effekt på looken. Så den här glajer föredrar jag faktiskt att ha till en kappa. Jag ska se, hur snyggt var inte det? Satte upp håret i en enkel klämma
blå såklart för att matcha både solglajerna och min tröja under. Och sen en glansig kappa för att framhäva att även glaset är liksom speglat. Skitsnyggt! Här har vi ett par gröna glasögon i samma modell, alltså 006, men i färgen kiwi. Så de är gröna istället för blåa. Och till skillnad från de förra glasögonen så har de här genomskinligt glas. Det är liksom grönt men genomskinligt som ni ser. Och de här glasögonen valde jag att matcha med en grön tröja. Likt förra outfiten så gillar jag när det liksom smälter ihop. När glasögonen blir som pricken över i-et. Jag tycker det är väldigt snyggt. Och jag vill även säga att om ni köper hos Jimmy för över 1000 kronor så har ni fri frakt. Och ni har alltid ett års garanti på era solglasögon. Och det här gäller även på deras skidglasögon som de också har på deras hemsida. Så att spana in det. Till Jimmys 108 brown så valde jag att matcha det tillsammans med en brun kavaj. Det tyckte jag blev väldigt snyggt. Och de här glasögonen skulle jag säga ser väldigt exklusiva ut. De skulle jag till exempel ha på stranden i en bikini. Tycker jag är väldigt snyggt att ha lite större solglasögon. Eller så här till en kavaj eller liknande. Och som ni ser nu så är ju det här glaset lite skuggat. Vilket jag tyckte blev en väldigt cool effekt. Sist men absolut inte minst så har ni deras 004 i färgen black med ett orange glas. Som ser ut så här. Jag tycker det är riktigt coolt att ha liksom en simpel ram eller vad man säger. Men att skoja till det lite med färgen. Det gör ju väldigt mycket, till exempel om man som jag nu har en helt svart outfit. Att kanske liva upp den med ett roligare glas. Och de här glasögonen finns tyvärr inte med på rean. Men de finns på deras hemsida. Så att spana in det. Länka ner det i beskrivningen. Och glöm nu inte att använda min kod MAJASMER. 15% extra rabatt på deras otroliga rea. För när de här glasögonen är slutsålda så är de slutsålda. De kommer alltså inte tillbaka. Så att sista chansen med andra ord. Nu ska jag fundera lite på vilka glasögon jag ska ha när jag beger mig ut i solen. De här var ju väldigt coola. Nu blev det svårt. Vad säger du, Frankie? Frankie har typ somnat. Hej. Hej gulleplutt. Vilka glasögon tycker du att jag ska ha? Jag käkar lite lax, ris och sallad sen igår och funderar lite på vad jag ska ha på mig. För jag fick lite beslutsångest nu när jag bytte om så mycket. Det var så mycket fina kläder som jag hade glömt bort att jag hade. Och vilka glajor jag ska ha. Men jag och Filippa i alla fall bestämt oss för att mötas upp vid 1 på Milles. Och sitta på deras utservering och typ ta en kaffe och njuta av solen. Frankie! Gillar du mammas glasögon? Vill du också ha ett persimmelglasögon? Vilka vill du ha då? Vill du ha de blåa? Eller vill du ha de svarta? Vilka vill du ha? De blåa? Eller de svarta kanske? Du får inte göra sönder dem. Nej. Vilka vill du ha? Åh, jag vet vad hon vill ha. Hon vill ha den där. Helt sjukt, hon byter verkligen sönder den. Det blev ett ombyte. Jag tog de här solglasögonen och sen så tog jag bara på mig en svart långärmad tröja. Jacka och mina blå byxor. Nu tycker jag att vi drar till Filippa. Hello, hello, hello. Vad sa du? Eller hur? Det är Jimmy. Jimmy, Jimmy. Nu har vi slagit oss ner på Milles. Vi tog platsen i hörnet för mest sol. Och vi beställde in varsin kaffe. Hur gott? Skål. Och jag... Bra skål. Jag hoppas att Frankie somnar snart för att hon verkar vara på lite busumör. Frankie, ska du sova? Sova lite. Ja, vi får se. Yummy yummy, vaniljglass. Gossip och vaniljglass. Ja verkligen, det här är verkligen gossip. Så jag ser honom. Oj, oj, oj. Stockholm är verkligen lagom. Lagom, det är din Filippas nya favoritord. Ja, det är min favoritord. Lagom. Alltså allt är bara lagom här. Allt är lagom. Mellanmjölk. Ja, mellanmjölk. Linn testar. Kaffe. Inte. Var det inte gott? Ja, jag hade ju då tänkt att vi skulle vara kvar här hela dagen. Men det ville ju inte Filippa. Så att nu bjöd jag och Frankie in oss i hennes liv. Så att nu ska vi till... Glasson. Glasson. Det var många saker på. Vad var det som vi skulle köpa där?
Envelopes. Jag vet inte vad det är. Frimärken. Ja. Åh nej, gud, det är någon som har ramlat. Gud vad varmt där när solen har gått ner. Och därför. Ja. Åh helvete, det är så här. Alltså jag blir typ förlamad med mina läppar, jag kan inte prata. Men det är verkligen is. Ja, nu är med. Det är alltså verkligen iskallt. Ska vi gå in på Sara Flippa? Nej. Flippa har ju släppt en coffee table book. Stockholmgirls.com. Exakt. Så det var på klassen som köpte lite. Så jag ska inte gud. Exakt, jag kan länka ner i beskrivningen så kan ni köpa. Nu är någon kissnödig här. Puss och kram, nu ska jag få in dig. Gossip, gossip, gossip. I'm single already, the mingle. You know where to find. Skriv till Filippa om ni vill ha det. She's available. Puss. Kom, Frankie. Jag gick precis förbi Urban Outfitters och kände sånt enormt sug på att köpa upp exakt hela butiken. Alltså jag är typ inne i en period där jag inte riktigt, jag vet inte, jag vill göra någon slags förändring. Så att nu vill jag byta stil. Jag vill ha liksom den här vintage tvättade looken. Ja, jag vet inte. Jag vill vara trendig. Nej men ni vet, man bara vill liksom klippa sig, färga håret, byta stil, ha snygga kläder. Och lite, var lite fin. Jag tror bara jag har varit hemma för mycket, alltså. Det blir väl så. Vi är i alla fall på väg hem nu. På väg mot bussen. Och sen så ska jag ta ett litet ryck och bara städa hela lägenheten. För att jag lämnade den i ett stort kaos. Och sen blir det väl att laga lite mat. Vi är hemma och jag tänkte ta tag i den här lägenheten. Alltså det är egentligen städat, det är bara att det ligger mycket skit överallt. Alltså det är rent hemma, men det är stökigt. Om ni fattar skillnaden. Det är PET-flaskor som behöver pantas. Det är fulla soptunnor. Det är massa skit på bordet. Här är det chaos in the hell. Det måste bort. Ja. Robert hade inte tyckt att det här var stökigt. Men jag gör det. Så jag tänkte sätta igång och städa lite. By the way så känner jag mig så nöjd med mitt hår just nu. Jag älskar att det är lite mörkare upp till. Och att det liksom fadar ut väldigt fint ner. Så jag tycker även att jag hittat en väldigt nice längd på mig. Jag skulle vilja ha lite längre. Men eftersom jag har väldigt tunt hår. Så tror inte jag att jag skulle passa i liksom. Så. Eller jag vet inte. Vi får väl se. Jag har ju bokat tid hos Maj, min frisör, i februari. I början av februari. Bara för att fräscha upp det lite. Får vi se vad vi hittar på. Men jag gillar som sagt att det är mörkt här. Och att det liksom blir ljusare mot topparna. Close your eyes. Get some rest. Lay your head on my chest. I know you've had a really bad day. But I'm right here, it's gonna. Fall down, and it's gonna be okay. The sun could go out. Nu blev jag stressad. Jag kom på att jag hade tvätttid mitt i matlagningen. Och sen så såg jag att Robert hade tagit slut på tvättmedlet. Hur han säger till. Så att jag bara spelade Ica. Och Frankie är därför själv hemma. Så att nu är jag lite stressad. Jag vet att det går bra, det är ensam tränat väldigt mycket. Men det känns ändå såhär, det är typ första gången som jag lämnar henne själv på riktigt. Många gånger har hon sovit medan jag var borta, så hon typ inte märkt att jag var borta. Men nu sov hon ju att det gick, eftersom hon var vaken. Och ja, oj, shit.
inte är det, men jag antar att hon har varit det. Men att det liksom har lagt sig tills att jag kommer tillbaka. Får vi hoppas. Jag hade tvn på. Så att jag också att hon känner sig lite trygg i alla fall. Men vi får se. Det är bara att hålla tummarna. Och innan ni kommer med en massa pekningar så kan jag bara säga att jag har tränat väldigt mycket. Jag är en som tränar 2-3 gånger om dagen. Så att det liksom, det behöver inte vara oroliga. Och jag kollade så att allting var safe där uppe. Så att inte kan göra illa sig eller tugga på någonting som man inte ska tugga på. Så att inga pekpinnar, tack. Jag gör mitt bästa. Utanför lägenheten nu. Och det låter inte som att de skäller i alla fall. Fan vad skönt. Ingenting. Kom. Kom Frankie, kom. Hon måste ha suttit där hela tiden, men hon... Inte pipligt i alla fall. Så vitt jag hörde. Nästa gång när jag inte blir lika stressig tänkte jag sätta på FaceTime. Så att man hela tiden kan ha koll. För det handlar ju om att komma in när de har lugnat sig. Så, nu käkar jag lite mat. Jag slängde ihop en liten röd curry thai-gryta. Jag vet inte, jag sökte bara på röd curry. Och sen tog jag ingredienserna, men måttade inte, så att vi får se hur det smakar. Och till det lite ris. Mums. Och i där är röd currypasta, det är broccoli, det är morötter, paprika, lök, kyckling, zucchini, ja, på kokosmjölk och lite så. The world could fall down and it's gonna be okay. The sun could go. Jag har sminkat av mig och lagt beslag på soffan tillsammans med Frankie. Det var jättekonstigt. Men vi ska väl kanske inte göra så mycket mer än att göra oss i ordning för läggdags. Så det är lika bra att avsluta vloggen här och nu. Tack för att ni tittat. Och glöm inte min kod Maja som ger 15% ytterligare rabatt på ren hos Shein. Och alla länkar finns länkade där nere. Puss och kram!